Hej allihopa! Välkomna till avsnitt 3 av The Slow Swedish Show. Den här veckan är det hemmafixar-tema i avsnittet. Vi ska rensa i källaren och vi ska sätta upp juldekorationer. Men innan vi dyker ner i den delen av videon vill jag ge er ett litet smakprov av nästa veckas poddavsnitt. Det här är en del ur avsnittet som kommer imorgon, måndag, som heter Vokabulär 1. Hej alla! Välkomna till en helt ny vecka här på Patreon. Det har blivit dags för nästa del av berättelsen om Nils Holgersson. Vi har kommit till del 7 nu. Men innan vi dyker ner i veckans kapitel så ska vi gå igenom lite vokabulär och uttryck. Min mikrofon fungerar fortfarande inte, så jag behöver använda den gamla mikrofonen igen. Hoppas det låter okej. Glöm inte att du kan läsa texten till alla avsnitt genom att ladda ner dokumentet längst ner i inlägget på Patreon. En dikt. Ett litterärt verk. A poem. En dikt. En dikt är ett kort litterärt verk. Alltså en kort berättelse som ofta är konstnärligt skriven. Det finns många olika sorters dikter, till exempel limericks, haiku-dikter och sonetter. Ibland på gammal svenska används dikt för att beskriva något som är påhittat, alltså inte på riktigt. Vanja fick skriva en dikt i skolan idag. Det var roligt. Astrids berättelse var så galen att det lät som en dikt. Det här är ett typiskt vokabuläravsnitt i podden. Vokabuläravsnitten kommer på måndagar och tisdagar. På onsdagar går vi igenom uttryck och sen torsdag, fredag och lördag kommer de vanliga avsnitten. Vill du lyssna och öva din svenska med mig nästan varje dag? Gå med i Patreon. Länken finns i beskrivningen. Var fjärde vecka i podden har vi bokklubb där vi läser en liten del ur boken Nils Holgerssons underbara resa genom Sverige. En svensk klassiker som är över 100 år gammal. Jag har faktiskt aldrig läst den, så det är väldigt kul att läsa lite månad för månad. Som sagt, om du vill gå med i podden och lyssna på bokklubben och alla andra avsnitt, klicka på länken i beskrivningen. Nu tar vi oss in på nästa segment som är husfix. Och den här veckan bestämde jag att det var dags att gå igenom källaren och få det att se lite mer hemtrevligt ut där nere. Så här såg det ut
från början när jag kom ner dit och skulle börja rensa. Ja, då tänker jag att det är dags att rensa lite här nere, få lite koll på grejerna och framförallt sätta ihop den här sängen som vi fick för några veckor sedan. Och ja, vi får se hur långt vi kommer. 7 skruvar till 8 hål. Den andra skruven satt fortfarande i sängen, tror jag. Så det var ju bra. Det här kommer att ta flera timmar. Skiftnycklar är verkligen inte smidiga verktyg. Herregud. Ja, det här kommer att bli väldigt enformigt arbete, så vi ses igen när jag har skruvat in alla de här skruvarna. Så, nu har jag skruvat på gavlarna på sängen och nu ska jag bara lägga på madrassen och sen är sängen klar. Älskling, kan du titta ut? Scoochie. Den här var ju ganska tung faktiskt. Men det går på något sätt. Oh, hej. Jag tror den är bak och fram. Rakt på tårna. Ja, det hade man kunnat förutspå. Kan man vänta med att göra det här tills man är 2? Ja, hade man kanske kunnat. Jag är inget stort fan av att vänta. Så! Kolla vad mörkt det är på väggen ovanför elementet. Det har blivit missfärgat. Men hur som helst, jag tänker mig att sängen ska stå här, ut från den väggen. Så jag måste rensa lite här och flytta på verktyg och allt sånt.
det här blev inte så bra. Jag tror vi har sängen åt det här hållet istället. Eller det kanske är bättre att ha sängen här istället. Ja, det duger väl. Så finns det uttag där, så det är ju bra när man sover. Ett litet bord där. Ja, det duger väl. Ja, det blir väl helt okej det här. Inte superimponerande, lite fängelsekänsla, men bättre än innan i alla fall. Så där, då var vi klara här nere i källaren. Vi tittar på en före och efter. Det har varit riktigt skönt att ha källaren gjord. För det har inte känts bra att veta att det är kaos där nere. Så nu är det i alla fall lite bättre. Och eftersom det är första advent idag så passade jag på att sätta upp lite juldekorationer den här veckan. I klippen som ni kommer få se blev det inte helt klart, för jag behövde lite extra delar till näten som skulle vara på häcken. Men här är några av de sakerna jag satte upp. Det här ljusträdet var en inflyttningspresent från Sonnys mormor. Jag köpte också en krans till dörren som blev väldigt fin. Jag hade också sett på Instagram att man kan ta en sån här duschdraperistång och sätta upp i en dörröppning. Och så kan man vira en girlang runt den. Jag tyckte det blev ganska festligt. Tyvärr var alla vita stänger slutsålda, så jag fick ta en silvrig istället. Sen satte jag upp lite adventsljusstakar och stjärnor
och bytte även gardiner här i matsalen. Jag tyckte de här gröna var lite juligare än de andra. Titta vad mysigt det blev, även om det inte är helt klart. Ja, det ska ju inte vara så här, men det får vara så för nu i alla fall. Och jag vet inte om trädet ska stå här eller vad vi ska göra med det, men ja, det visar sig. Jag måste fixa lite andra grejer. Men kransen blev ju fin i alla fall. Och det här nätet ska ju egentligen vara på häcken. Men jag behöver en till förlängningssladd för att kunna sätta dit den. Här inne blev det ganska bra. Jag ska släcka den här lampan. Så det är lite irriterande att den här har kallt ljus medan allt annat har varmt ljus. Det duger väl. Så vi har stjärna i köket, vi har ljusstake i matsalen och stjärna i sovrummet. Och sen sist men inte minst så ska julgranen upp här. Visst blev det trevligt ändå. Nu är det dags för veckans svensktips. Och det här är ett litet vokabulärtips som jag vill ge er. Något vi kanske inte lär oss så ofta när vi pluggar svenska. Och det är olika ord för olika tider på olika dagar. Vi får lära oss morgon, dag, förmiddag, eftermiddag, kväll, natt. Okej, jättebra. Vi får också lära oss igår, idag och imorgon. Också superbra. Men det finns några ord som vi inte alltid får lära oss. Och det är morse och bitti. 2 ord i det svenska språket som bara används när vi pratar om morgonen i olika dagar. Så, här är alla tider i kronologisk ordning. Igår morse. Igår. Igår kväll. I morse. Idag. Ikväll. Imorgon bitti. Imorgon. Imorgon kväll. Så. Vi säger inte igår på morgonen eller idag på morgonen eller imorgon på morgonen. Det är inte fel, men vi har ord för de tiderna. Igår morse,
i morse, imorgon bitti. När du ska säga de olika tiderna kan du låta extra svensk genom att använda morse och bitti. Morse går att använda med olika dagar. I tisdags morse, i lördags morse, i onsdags morse. Det betyder onsdag på morgonen. Men bitti använder vi bara med imorgon. Så vi säger inte på lördag bitti, utan på lördag morgon, på tisdag morgon, på fredag morgon. Bitti är bara imorgon. Imorgon bitti. Och nu, som dagens sista segment, ska jag berätta en liten historia. Jag är en vaneperson. Det finns vissa saker i livet som jag inte gillar att byta ut. Jag har haft samma sorts mascara i typ 7 år. Jag gillar överlag inte att byta sminksorter. Jag köper alltid samma sorts skor. Och jag har haft samma vinterskor i 10 år nu. Alltså samma par. Det här är mina vinterskor. Det är fodrade sneakers. Och det som är lite roligt med de här är att för nästan exakt 10 år sedan hade jag Vlogtober på min YouTube-kanal. Och då fick jag hem de här skorna och gjorde en liten unboxing. Så här såg det ut. Mason Martin Margiela shoes. Oh my god, I'm so excited. Oh my god. They're orange and they're also, oh my god. This is like leather, the orange part, and it's fake fur inside. And they have these zippers on the side. See there. Och nu, 10 år senare, använder jag dem fortfarande. Trots att de är så slitna. De sjunger på sista refrängen. Man kan se här att skosnörena är jätteslitna. Dragkedjan har slutat fungera. De mår inte bra. Men problemet är att jag vill ha likadana skor. Jag vill inte ha några andra vinterskor. Och eftersom de här köptes för 10 år sedan så säljs de inte längre. Det finns ett par till salu på eBay, men de är 2 storlekar för små. Så, ja, summan av kardemumman är helt enkelt att jag fortsätter att använda mina gamla skruttiga skor tills jag kanske på något mirakulöst sätt kan hitta ett par Mason Margiela orangea fodrade vinterskor storlek 40 från
2014. Har du ett par du vill sälja till mig? Säg till! Jag tror tyvärr att oddsen är väldigt dåliga. Hur är du när det kommer till att byta saker och köpa nytt? Köper du samma hela tiden? Eller älskar du att testa många olika saker? Berätta i kommentarerna. Och det, mina kära vänner, var allt för veckans avsnitt. Glöm inte att prenumerera på kanalen om du inte redan har gjort det. Jag kommer att släppa ett nytt avsnitt varje söndag. Tack för att du har tittat. Vi ses nästa vecka. Hej då!